Upp med händerna, stör du! Jag har gettat han. Upp med händerna, stör du! Det är lugnt. Han är i det här huset, det här huset. Han är i det här huset. Jag börjar lockpicka. Nej, jag gör lockpickar. Eller gör du då? Upp med händerna så får du överleva! Kast in stone. Akta. Han kommer vara helt vit. Oj vad han inte vet vad sina föräldrar heter. Mikrofonen. Det var fan jag 15 HP, what the fuck? Ja men vad är det? Vart är han? Han är här inne. Inne i våningshuset va? Nej här, precis. Nej, håll den dörren bror. Han är disconnecta. Han är disconnecta? Ja, vi är på det här. Har ni video? Ja, ja. Jag har video. Nej, de är inte kvar. Hur då?